Ja, ska jag säga. 4. Grafen till en andragradsfunktion har maximipunkten 2, 7. Grafen går igenom punkten 1 och 6. Ange en tredje punkt på grafen. En maximipunkt betyder att det är 2, 7. Här är den punkten. Det vill säga även den här går igenom är symmetrilinje. Det var inte rakt, men ni förstår hur jag tänker. Att det är symmetrilinje här. Det vill säga att alla punkter till höger och vänster av symmetrilinje blir lika långa av varandra. Som vi har punkt 1 och 6. 1 och 6, den där punkten. Det vill säga det är ett steg till symmetrilinje och spegelbilden är där. Så det här är 1 och 6 och det andra är 3 och 6. Så man kan se att grafen går på det här sättet. Ja.